Jo, men det var, jag tror att det var 12 år sedan, så det var före min tid. Och det var när Kjell-Åke Trygg var kommunstyrelsens ordförande. Och då fick man en förfrågan från Boxholm, därför att när man, när Östgötatrafiken började planera för den här pendeltågstrafiken, då var det inte, då var förslaget att Östgötapendeln skulle inte gå till Boxholm, den skulle stanna i Mjölby. Och det där, det var väl Per-Arne på den tiden också i Boxholm, och då, det tyckte inte han om naturligtvis. Men då hade han väl fått ett bud ifrån landstinget och Östgötatrafiken, då att ja, men då får ni köpa till trafik, om ni kan lägga upp en slant så kan vi åka till Boxholm också. Och han var väl så pass för 17 redan på den tiden, så han ringde då till Tranås och frågade, kan vi dela på det här så får ni också pendeln ner till er. Och då var Tranås med på noterna. Och det är det som är historien bakom. Men det man fick göra då, både Boxholms kommun och Tranås kommun, det var att man fick ta pengarna, man fick ta egna pengar och så fick man köpa till de här turerna. Men det var så Tranås hamnade på kartan, på Östgötapendelns karta alltså. Det är den historia jag har fått. Den februari var det. Ja. Ja. Sen är det ju faktiskt så att vi ska inte ta åt oss så mycket av äran i Tranås kommun, för att när vi började titta på det här med att få förbättrad trafik, för vi ville ju ha bättre förbindelser mot Jönköping också. Så vi undersökte ett alternativ med att få bättre tågförbindelser mot Jönköping, och då kom det till vår kännedom, och för den skull så sammankallade till ett möte här i Tranås, och vi bjöd in de här länstrafikbolagen och cheferna därifrån. Bland annat Ingmar Lundin då, som var vd på Jönköpings länstrafik. Och det var första gången som jag hörde då att då hade nämligen de här trafikbolagen på bägge sidor länsgränsen, Östgötatrafiken och länstrafiken i Jönköpings län, de hade pratat ihop sig, så att de berättade då för första gången att de hade en idé eller en vision om att det skulle bli en länsöverskridande trafik och en pendel som skulle trafikera sträckan Jönköping-Norrköping. Och det hade kommit ganska långt i deras planering, för de hade redan tittat på det här och sagt att de hade för avsikt att de skulle beställa nya tågsätt och det skulle vara en gemensam tidtabell och så vidare. Och när vi fick höra det där då från Tranås kommuns sida, och det var ju fler kommuner som var med på det mötet, det var ju från Nässjö i norr till Mjölby, eller Nässjö i söder till Mjölby i norr, så var ju väldigt positivt. Och sen var det egentligen bara att backa upp och stötta den processen. Och den har väl egentligen aldrig mött något större motstånd, utan den har ju varit positiv från början från alla håll, både på Jönköpingssidan och Östgötasidan. Så där kan man inte säga att det är Tranås kommuns idé från början, utan de här bägge cheferna då, nu minns jag inte vad han hette på Östgötasidan, men de tycker jag har varit förutseende i sin planering, att de redan för en sex, ja, om jag säger idag, för en 6-7 år sedan så började man tänka i de här banorna. Och sen har det blivit så. Det är förtjänat med 5 minuter redan. Jag vet inte. Jag har sett en gång in. Man får lägga den där. Det är så stor skillnad. Har du sett det innan? Jag har sett det många gånger. Titta, nu kommer tåget. Har du sett det innan?
kommer den. Nu kommer den in här. Säger du, Per, om det här tåget och dagens situation? Ja, det är ju en avsevärd förbättring i och med att vi får en direktförbindelse till Jönköping. Det hade vi i och för sig på början på 70-talet. Hade vi ju västkustpilen som gick Norrköping, Göteborg och som man åkte smidigt till Jönköping. Men den försvann. Men nu under senare år så har vi ju saknat den här förbindelsen. Verkligen. Så det kommer göra att många kommer att kunna bo i Jönköping och jobba i Trana. Eller tvärtom. Det blir lättare att rekrytera arbetskraft i Trana. Och det blir också trevligt att kunna erbjuda bra boendemiljö för de som vill jobba i Jönköping. Det här tåget har tillhör det för bolag? Jag menar, vi pratar om Deutsche Bahn och danska. Ja, den som för tillfället opererar på spåret är jag inte så insatt i. Det lär vara Deutsche Bahn just nu, men huvudsaken är ju att det är ett samarbete mellan Smålandstrafiken och Östgötatrafiken. Och det är ju unikt att det har kommit igång. Och det kanske kan vara en första insteg till den här regionförstoringen där man pratar om region Östra Götaland med både Jönköpings län och Östergötlands län ingår. Ja. Ska du trycka någonstans nu då? Vad ser vi? Vad heter killen då? Tobias. Tobias? Är inte lokföraren här? Nej, det är Tobias som är lokförare. Den är lille där? Ja. Ja, han klarade det. Han kan det mest om tåg. Det är bara att dra i skapar. Det är inte skapar. Det är nog värst. Han kan gå in där nu. Ja. Det är väldigt en skön himmel.
Alltså du ska ut och åka. Ja, vad fint. Ja. Ja. Ni klär er så här. Vi får ställa oss plats nu. Ja. Och sen så går vi ganska rakt. Tackar. Lam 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 lam. Vad säger du? Ja, det här var ju intressant, måste jag säga. Det är härligt att vi har bekväma vagnar. Ja. De har varit risigare de gamla, tycker jag. Varför heter det Östgötapendeln? Fast det går inte Jönköping. De började ju med den pendeln, Östgöta, för många herrans år sedan, om det är 20-tal år sedan. Så det började med då Norrköping, Linköping, Tranås, och så vände det här. Och sen la de till senare, det var ju länstrafiken i Jönköping, la till där med Nässjö. Och fick man byta sen då i Nässjö, det var ju många som tyckte det var tråkigt. Så att nu när de slår ihop det hela då, gick, när de äntligen kunde samarbeta den här då, Östgötatrafiken och F-trafiken eller Jönköpingstrafiken, så blev det en sammanbindning då mellan Jönköping och Norrköping, mycket bra.